Tjenare på allesammans, mitt namn är Frolle och välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av e-fotbollsnytt där vi tar igenom er lite vad som har hänt i FIFA runt om i världen och även i Sverige, fokus Sverige, jajamän. Och helt ärligt, det går inte att göra någonting annat än att ge typ hela det här avsnittet till grabbarna som reste till Atlanta. Alltså, jag vill typ säga primalskrika bara. Wow! Rakt ut, så vi gör det, bra. Det är en helt fenomenal, helt otrolig insats, vilket är sjukt. Om vi börjar med till exempel Olli Boli, Oliver Uttgren, så var det här hans första FUT Champions Cup någonsin. Då tänker man säga, okej, här kanske det kommer nerver. Här börjar man fundera lite grann. Det är en annan sak att resa, flyga många, många timmar för att sen spela. Man har egentligen bara en, två matcher på sig för att leverera, och det kan vara tufft. Man möter också världens bästa, va? Men Olli Boli, det är egentligen helt sjukt. Här har alltså liksom hela världen har liksom haft möjlighet att kolla in här på PS4. Och Olli Boli, han gör det som krävs och han blir topp 4. Det är så otroligt mäktigt. Det är så iskall kyla, det är så bra lir, det är så härliga vinster. Så Oliver, alltså sjukt stort grattis från oss. Dundergrattis. Grattis också till en liten fin prispott, naturligtvis en bonus. Och sen, när du satt örgryte på den internationella FIFA-kartan i alla fall, det är nog många som kanske funderar, vadå ÖIS? Vad är det som sker där? Ja, du tar dem framåt och du gör det med bravur. Grattis! Om vi sen kliver då över på Xbox-sidan så har vi Olle Arbin, Olle Litosson, som många av er känner igen honom vid. Såhär, jag tror inte det var någon, absolut egentligen ingen som hade vågat hoppas på det här. Alltså såhär, man vet att han har det i sig, men det är så små marginaler med allting. Men Olle går och vinner hela, han vinner allt. Han vinner Grand Final, allting. Han plockar hem en prispott på $50,000, räknar ut själva hur mycket pengar det är. Och han är vinnare av FUT Champions Cup 3, alltså det är så sjukt. Och såklart var jag tvungen att ringa Olle här under dagen för att höra lite vad han tyckte. Och så här lät det. Hej! Tjo! Hur är läget? Det är bra, eller det är okej själv. Okej? Okay. Ja men, alltså jag är sjuk, men annars är det bra. Har du hunnit smälta något eller? Nej, du vet, alltså jag har sagt det till alla, du vet, jag har inte fattat att jag vunnit det. Det är helt sjukt. Ja men det är ju faktiskt helt sjukt, alltså... Du är bäst i världen just nu på FIFA. Ja, det... Det, är ju, det går inte det att säga på ett annat sätt ju. Nej, jag vet. Jag har inte fått hem trofén än, du vet. Men jag fick den här. Ooh. De som kollar då, ta mig igenom helgen. Hur var alltså, det? Vi kom ju dit på onsdagen. Mm. Och då typ tyckte Jimmy som var Olivers coach. Vi hängde ju med varandra hela tiden, och jag och Oliver. Och pappa tyckte att vi skulle vara uppe länge, så då var vi egentligen bara i Atlanta uppe typ till 7. Så gick vi och la oss. Vaknade kanske klockan, vad blev det, kanske klockan 9 på torsdagen. Då var det mediedag. Mm. Och så kunde vi träna lite sånt. Så gjorde vi inte mycket med den dagen heller. Sen på fredagen så började ju då Swiss liksom. Gick jag 4-1 och Oliver 3-2. Och sen på lördagen så var det ju åttondelsfinal och kvart. Mm. Och det var egentligen typ de viktigaste matcherna då. För att man ville ju komma till fyra liksom. Exakt. Det är kvar för mig och Oliver i helgen. Det är ju sjukt nice ju. Ja, det är riktigt skönt. Så med det är ni liksom klara för nästa. Ja, precis. För nästa FUT Champions. Ja. Ja, det är Paris nästa, ja. Ja, Paris den 20 februari tror jag, 21. Gör du en text nu och drar en back-to-back nu, eller? Ja. Om jag gör det, då vet jag inte vad. Det är riktigt sjukt så. Men hur var det liksom att sitta, alltså så här, alltså när du kommer till liksom final på PS4 först och främst liksom, alltså är du nervös då? För du har ju snackat om tidigare att du har varit nervös på LAN och grejer. Alltså min coach Martin från Holland. Mm. Jag tror han, alltså så här, under sista dagen, alltså efter jag hade slått en racing på straffa, alltså jag tror inte ens jag tänkte, jag bara spelade typ. Kändes det som. Alltså jag var ju fortfarande nervös och sånt. Ja. Men det var inte så att jag kände att jag var liksom svinnervös heller. Nej. Så helt sjuk straffläggning för övrigt. Bland de sjuka straffläggningar i competitive FIFA, tror jag. Herregud. Nöter du straffar hemma någonting? Det hade jag gjort hemma.
För i Bukarest åkte jag ut på två straffläggningar. Just det, det gjorde du. Så jag tänkte inte åka ut på straffar igen. Så jag hade ändå tränat hemma på straffar. Så. Ja, då så. Och så en prispott på 50 000 dollar. Den är inte dum, Olle. Den, vad hände med det då? Det vill ju tittarna höra. Vad hände med den? Alltså, jag har inte bestämt mig än för någonting liksom. Men jag tror jag kommer spara pengarna såklart. Och det är nog rätt så här bra grund att bygga på nu när jag vill fortsätta med YouTube och streaming och sånt där efter jag går ut skolan. Alltså vad har du för global ranking just nu? 4. Jag vill inte säga för mycket, men alla typ kommentatorer och även Aleri som är liksom, vad ska man säga, King of the Hill liksom, på det där med competitive FIFA, säger att det kommer att jag redan är klar. Ja. Och sen får man ju tänka på att jag har även 150 poäng från Paris minst om jag åker till Swiss. Just det. Och sen får man ju se om Elsvenskan blir av. Kanske lite poäng där. Och sen även poäng från Weekly då. Och sen har vi även E-Nations också. Man inte vet om det kommer ändå. Så jag skulle ändå säga att det ser väldigt, väldigt bra ut. Nice. Sjukt kul alltså, Olle. Du ska väl få... Är det stream idag eller? Det är stream idag. Gött. Den här kommer ju upp idag så ni kan gå in och kolla Olle live nu då. Otroligt. Ja, det blir sjukt bra. Du, ta hand om dig så hörs vi. Grattis. Ha det. Tja. Tackar så mycket Olle för pratstunden och än en gång stort, stort grattis. Och naturligtvis Olle blir veckans Xbox-spelare som vi tar fram med vår partner Xbox. Varje vecka egentligen, men det hade han nog redan kunnat gissa själv till och med. För den här prestationen, den är ju någonting, alltså det är ofattbart, det är obeskrivligt och det är så sjukt häftigt. Men om vi ska lämna FUT Champions Cupen så sker det ju andra saker i FIFA-världen också. Den står ju inte still för att den här cupen håller på. Och Weekend League-resultat och så vidare. Fina resultat på PS4-sidan. Vi hade Lucasinho, vi hade Yassin och vi hade Afro med alla de 30-0. Och på Xbox-sidan så ville inte heller Berggren Håsa vara sämre han. Han löste också 30-0. Fint, imponerande ifrån svenskarna. Och vi har släppt en video med vår partner Ownit, bredbandsleverantör, gaming fokus liksom. Sjukt härlig video som ni borde gå in och kolla. Vi är i deras serverhall och testar och lirar FIFA och sånt där, vilket är grymt kul. Och i den videon så har vi också en riktigt nice tävling. Det är lite bredband och det är lite draft och ja, men det är, alltså, vill ni veta mer, gå in och kolla videon så får ni all info ni behöver och så kan ni bara sitta och njuta där. Och avslutningsvis i det här avsnittet som blev otroligt fokuserad på Olle Bolle, Olle Lito, vilket det ska vara, så vill jag bara tisa lite grann att det kommer hända spännande saker för er fotbollslandslaget framöver. Jag kan inte riktigt berätta än, men allt eftersom så kommer vi presentera saker vilket kommer vara grymt. Så en liten teaser till er, men den som väntar på något gott väntar väl aldrig för länge, eller vad brukar man säga. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens avsnitt. Om ni tycker om våra svenskar som spelar FIFA så får ni klart droppa en like på den här videon. Prenumerera så att missar ni inte e-fotbollsnytt och de andra videos vi släpper. Om inte annat, fortsätt lira det hemma, njuta av spelet och fortsätt vara bättre än vad jag är, vilket ni är så fort ni startar spelet just nu. Jajamän! Ha det gott på er! Det var Frolle här, hejdå!